I kväll om mordet på Nils Bergman för 8 år sedan finns det verkligen inga vittnen. Det var här som Nils Bergman blev knivhuggen till döds. Och hans jobb är att avslöja mordbränder och försäkringsbedrägerier. Och under mystiska förhållanden brändes närmare 20 ladugårdar ner i lilla byn Börstig. Hej och hjärtligt välkomna till kvällens program av Veckans brott. Idag så häktades han alltså, den misstänkte serieskytten i Malmö. Leif, har polisen tagit rätt man? Ja, jag får för mig att de har gjort det. Det enda som oroar mig lite är att han är liksom formulär 1A. Han är den här, i sådana här sammanhang, typiska gärningsmannen igen. Hur då? Ja, ensam, enstörig, rätt ålder, bor i området, tillgång till egna vapen och sådär. Så att det oroar mig lite naturligtvis. Varför då? Han är nästan för bra för att vara sann, om man säger så. Och den här statistiken är långt ifrån 100%, så att det finns tillräckligt många undantag för att man aldrig ska kunna känna sig komfortabel. Men det beror lite på hur man har lagt upp sitt spaningsarbete också. Men han är ju ostraffad sen tidigare. Ja, men det ska vi nog inte hänga upp oss på. För det är inte ovanligt när man kommer till sådana här personer att de är det. Lasermannen var det inte. Han hade en omfattande brottsbelastning och hade suttit in och sådär. Men däremot hade vi ett mord i söder om staden för några år sedan. Och den gärningsmannen, han hade egna vapen. Han var enstöring. Han bodde i området och han hade... Han var ostraffad. Ganska lik den här öken faktiskt. Mm. Du ville ju tidigare inte jämföra med Lasermannen. Vill du göra det nu? Nej, alltså? Det vill jag inte, så av skäl som jag just anförde. För att skillnaden är nog större än likheterna. Men det finns naturligtvis också likheter. Motivbilderna som vanligt håller mig ifrån. Jag tror att den här personen har upplevt sig som marginaliserad i någon mening. Det kommer att visa sig så småningom. Mm. Vi var ju på plats i Malmö för att följa polisens arbete på stan natten till lördagen. Bara några timmar innan den här misstänkte personen anhölls. Och då var stämningen påtagligt nervös. Jag heter Jesper Ingvart och jag jobbar som yttre befäl här på polisen i Malmö. Det är min uppgift att leda det operativa arbetet ute i Malmö den här kvällen. En kväll som är kväll, fredag kväll, så cirka ungefär 60 poliser har vi i tjänst. Det är både civila och uniformerad polis. Och sen ytterligare då cirka 40-tal poliser med anledning av den här skjutningarna som vi har haft i Malmö sen. Allt lugnt? Det är bra. Ja. Alla, vad är ni med Lasermannen? Ni fångat han än? Han fångade vi 92. Vadå? Lasermannen, jag tror han är 92. Ja, men Lasermannen är remix. Varför tar ni inte upp en polishelikopter? Jag har fångat han direkt. Det är inte så lätt. Alltså, vad är det som inte är lätt? En helikopter ni hade fångat honom. Bara vänta på att han ska skjuta någon. Bam, ni har han redan. Jag har aldrig varit så rädd som denna gången. Jag går liksom går och kollar liksom så liksom vända mig mot mina sidor och kollar där bakom det finns någon, kollar in i träd och så kanske ligger någon bakom mig. Jag har varit ute när det har varit de här skjutningarna, men jag har själv haft hand om ett par stycken av dem. Det går väldigt fort. De här skjutningarna är över på ganska kort tid. Det är svåra operativa händelser att jobba med. Ja, de har ju ringt om att det är folk som har hört skott, säger de. Men när vi kommer fram där inne så möter vi några ungdomar här i en trapp. Och så visar det sig att det har varit ett bråk ute på gatan. Och sen hade det ena gänget kastat 2 stycken smällare mot de här andra killarna. Och det är inte så konstigt, situationen är som den är i Malmö idag. Så folk ringer ju, alltså hör de smällar så ringer de. Och naturligtvis, vi tar ju alla såna här påringningar på allvar.
Och när Malmöpolisen patrullerade gatorna natten till lördagen så la länskriminalen i Skåne de sista pusselbitarna som skulle leda fram till gripandet några timmar senare. Polisen fick tips om den här mannen för knappt 3 veckor sedan och då började kartläggningen, eller som Leif skulle kalla det, vanligt hedligt polisarbete. Framförallt så är det så att vi har jobbat med att hålla förhör med personer som är någorlunda i närheten av honom. Men det är också så att vi vågade ju inte jobba för nära honom av rädsla för att det skulle bli känt. Men vad är det för personer då i hans närhet, menar du? Är det familjemedlemmar eller? Nej, det är ja, och i perifera bekanta, någon som kan berätta någon lite. Det handlar väldigt mycket om att lägga ett pussel. Sen i lördags fanns det då så mycket information så att åklagaren, som ju har varit fortlöpande informerat, bedömde att det var sannolika skäl för ett mord och 7 mordförsök. Och fattade då beslut att anhålla honom i sin frånvaro. Men är du säker på att ni har rätt gärningsman? Det känns ju att som om vi är på rätt väg. Faran här nu är ju att nu kopplar alla av och tror att allting är klart, vilket det långt ifrån är. Jag har varit med om så många stora utredningar så vet jag att här pratar vi om minst ett halvårs utredningstid innan vi är klara. Det var ju bara 10-tal poliser som hade kunskap om att ett gripande var nära förestående. Mm. Det, alltså när man, sådana här gripanden är känsliga, va? Och det är precis som Börje Sjöholm säger här. Hur nära kan man gå när man hör personer runt gärningsmannen utan att riskera att han då får vetskap om det? För att då kan ju situationen bli akut på ett sätt som ingen vill ha det. Så att det är en ganska knepig avvägning. Och vi ska vara klara över att nu är det här tipset som har riktat deras intresse åt ett visst håll, alltså en bestämd individ. Samtidigt har man ju redan innan dess bedrivit det här breda förutsättningslösa arbetet, alltså typen en person med då vissa egenskaper som är lite udda, lite enstörig, kanske bor i området här, va? Kanske har tillgång till vapenlicenser, och det gör man ju då genom att avgränsa de befolkningsandelarna som stämmer på den beskrivningen, så pricka av dem punkt för punkt. Mm. Men den här personen är ju medlem i en skytteklubb och har licens på vapen. Borde man inte ha kontrollerat alla? Jo, men han är som sagt ostraffad. Det finns ju tusentals medlemmar av skytteklubbar i Malmö och närområdet till Malmö. Va? Så att, och jag vill nog påstå då att nästan alla de är ganska normala människor, eller fullt normala till och med. Den här jöken verkar ju inte ha varit det. Va? Så att det är ett flerfrontskrig som man bedriver. Brett ansatta spaningar, ofta med hjälp av registerdata. Mm. Men de fick in ett tips för mindre än 3 veckor sedan. Nu är en person gripen. Ja, hade jag fått ett sånt tips om den här personen, då hade jag nog känt nackhåren resa sig, va? Han är lite för bra för att vara sann på något sätt. Men vad säger du om tidsperioden? Det är den tid det tar om du ska rusa av stad. Jag tycker att i det här läget så ska man ta det väldigt lugnt. Alltså det vanliga misstaget man gör att man har för bråttom. Vad kommer det hända nu? Ja, finkan, sitta i finkan och så kan man i lugn och ro och försöka få bitarna på plats. Det är en närmast idealisk situation. Sen kan man ju då kanske skapa ett psykologiskt underlag för meningsfulla förhör. Det vill säga att den här personen då, man mår inte så bra av att sitta i finkan nämligen. Och benägenheten till olika medgivanden brukar öka. Va? Mm. Det är inte så där alldeles enkelt alltid, men generellt. Så. Vi lär säkert återkomma till det. Och nu till kvällens ouppklarade brott, som är ett exempel på att det osannolika trots allt kan hända. Det handlar om mordet på 77-årige Nils Bergman för 8 år sedan. Jag tror att det var ett rån som gick snett, eftersom han bar på en fyrkantig väska som på håll kan se ut som en datorportfölj, men innehöll alltså en delad klarinett. Jag tror inte att han insåg konsekvenserna av att säga nej, att någonting sånt här skulle hända.
Hans stora intresse var ju musiken och det här landstället. Han tillbringade större delen av sommarhalvåret. Skärholmen var ju, det var en oerhörd blandning på folk. Ja, det var nybyggarstämning kan man säga. Vi flyttade till ett område som var nyproducerat. Dit flyttade familjer som flyttade dit från lägenheter som ville ha större, så fick chans att bo i egna hus och större lägenheter. Det var ju ingen social misär om man säger så. Man gjorde inte mycket skillnad på folk och folk, utan ja, man såg till egenskaper. Det mesta kändes som om det var möjligt där. Jag tyckte att det var en bra miljö. Och jag skaffade mig vänner där som jag fortfarande kvar än idag. Han jobbade då på Ericsson med telefonplan. Som ingenjör. Reste väl inte speciellt mycket. Det hände någon gång då och då. Det var ju flera Ericsson-anställda som bodde i området runt om omkring oss. Han spelade ju professionellt faktiskt på 60-talet på kvällar i ett tremannaband. Dels för att dryga ut inkomster, men också tror jag idag att för att det var roligt. Och redan då så spelade han i Televerkets orkester. Det sista minnet jag har av honom, det var jag hade födelsedag den 10 november. Så att vi kramade varann adjö. Det var så att säga det sista jag såg av honom. Tills 4 dagar senare när så ringde min mor och sa att han inte hade kommit hem. Så jag bad min fru gå och leta på vägen mot tunnelbanan. Hon ringde tillbaks och sa att de hade hittat en man. Vi fick besked om att han blev mördad. Ja, då hade han varit på repetition med Sirius Televerksorkestern och var på väg hem från tunnelbanan, gåendes. Det här är ju då torget i Skärholmens centrum och tunnelbanestationen som ligger bakom mig var ju den som Nils Bergman klev av när han hade varit och spelat i kyrkan. Ja, promenaden från tunnelbanan här och hem till honom bör väl ta ungefär 10 minuter kanske. Det här är då själva platsen där Nils både mördades och anträffades. Och gått den här vägen från tunnelbanan och hem åtskilliga gånger, så att han var bekant med vägen. Och han hade då kommit gående ifrån centrum i den riktningen. Paret som kommer gående här, de ser ju Nils liggande på marken. Och de ser ju naturligtvis också att det är mycket blod på platsen och de ringer ju genast efter hjälp. Nils hade dels en orange tygliknande bag innehållande snotställ bland annat. Och den låg kvar på platsen här intill Nils, till synes orörd. Och sen sin instrumentväska då med klarinetten som väl mer påminner om en svart attachéväska eller någonting. Den låg i skogsdungen som vi har bredvid oss. 137 meter tror jag att det var bakom oss. Och den hade man öppnat och man hade tömt ut innehållet men inte tagit med sig någonting från platsen utan... Det fanns kvar där. Han kanske handlade lite grann i centrum på väg hem. Men det är ju... trodde att han hade en bärbar dator i sin fyrkantiga väska. Vilket det inte var, utan det var en nedmonterad klarinett. Inte i en vanlig avlång väska, utan en fyrkantig. Såg ut som en datorväska. Och ville nog ha den. Och han lämnade inte ifrån sig den frivilligt. Och då blev han knivskur. Ja, Leif, om man kollar på kartan här då. Här är tunnelbanestationen i Skärholmen. Ja, just det. Riktigt. Hit kommer han, det vet du med säkerhet. Här har vi brottsplatsen. Det är där han blir överfallen, rånad och mördad. Hur har han tagit sig dit då? Gissningsvis, för så brukar det vara. Det här är en väg som har gått många gånger. Den snabbaste vägen. Mm. Och det skulle i så fall bli ungefär så här, va? Och ner så här. Hur går själva överfallet till? Ja,
Det här är faktiskt inget bra ställe. Det här är ett sånt här ställe där man rånar folk. Det ligger väldigt avskilt och praktiskt och bra. Det är ingen. Det är inte särskilt mycket folk som går där. Det passerar i närområdet ungefär en eller två per minut. Och ett sånt här rån är över på 10, 20, 30 sekunder. Så att, förmodligen är det så att den här personen någonstans under hans promenad här så har gärningsmannen sett honom, följer efter honom och sen första bästa är här då, va? När man kommer av den här ganska upplysta och betydligt mer trafikerade vägen och kommer ner här liksom. Mm. Men om det var ett rån, varför ger då gärningsmannen honom ett stick i halsen, ett dödligt stick? Det tror jag är båda. Förmodligen är det säkert så han har sprattlat emot. Och sen har kniven hamnat där den hamnar. Det händer hela tiden tyvärr. Och i det här fallet så tog det ju väldigt olyckligt då. Men tanken är nog inte att ha ihjäl honom, det tror jag inte. Utan tanken är att hota honom. Och när han då sätter sig till motvärn så blir det väl någon form av häftiga rörelser, snabba rörelser. Kanske till och med lite brottning. Och sen så råkar han få kniven i halsen. Men varför sparkar då inte gärningsmannen bara ner honom? Varför det här brutala övervåldet? Det ska du inte fråga mig om. Det ska du fråga gärningsmannen om. Tar man upp en kniv så har man passerat en viss gräns. Va? Som bland annat utesluter sparkar. Och då, när den väl är uppe och höjd så är det påfallande ofta så att den kommer till användning. Men att pensionärer blir utsatta för den här typen av rån och våld, det är väl ändå väldigt ovanligt? Ja, det är mycket ovanligt faktiskt. Men som sagt, alltså, det är ingen slump att det inträffar just här. För att det här är på hans väg hem. Han ska ju fortsätta hit också. Mm. Så är det här den optimalt, alltså alldeles mest lämpade platsen för att råna någon. Bara 2 månader efter mordet så får polisen ett anonymt brev som ger en helt annan version av hur mordet gick till. Det mest intressanta tips som har kommit in egentligen var ett anonymt brev som skickades till polisen här i Skärholmen alldeles i början på 2003 som inte pekar ut någon gärningsman men målar upp en alternativ motivbild till händelsen. Jag var där och såg skälet till mordet och känner igen den äldre mannen på bilden. En lyxbil kom med hög fart och var nära att köra på mannen som korsade infartsgatan till torget. Han blev arg och sa att jag ska ta bilnumret och polisanmäla er. De 2 männen i bilen parkerade fort samt rusade efter den äldre mannen. Efter 15-20 minuter kom männen springande och körde fort därifrån. Nu är vi inte helt säkra på hur det här gick till. Vi kan inte vara helt säkra på att det faktiskt är Nils Bergman det rör sig om. Och det finns en hel uppsjö med andra frågor som vi också skulle vilja ställa till den här brevskrivaren. Och honom eller henne vill vi ju fortfarande ha kontakt med. Anonym eller inte, men vi vill få en möjlighet att ställa fler frågor. Det är ju inte en plats som man känner sig otrygg på något sätt. Det är bakom skolan där det ofta går förskoleaktiviteter så att... Han har gått här 100-tals gånger, liksom jag och min familj. Och den tiden på dygnet var det ingen som tänkte att det skulle kunna hända någonting sånt här. Mordet inträffar ju då bara ett par minuter sannolikt innan han anträffas. Så att strax efter 17 och då var ju skolans elever inte längre kvar på plats. Men det bedrevs verksamhet där. Jag vill minnas att det var någon form av kvartssamtal eller föräldramöten, men inte heller bland de som var där då har det framkommit några vittnen till brottet. Jag tycker att det borde finnas någon som har sett någonting mer av den här händelsen. Och det är ju förstås avgörande att få prata med dem, oavsett om de vill träda fram med namn eller om de vill kontakta oss anonymt. Det har letats febrilt efter mordvapnet som är en kniv. Vi har haft ut gatukontoret som har slamsugit brunnar i området utan att vi har hittat något. Vi har haft polispersonal som har letat, vi har haft polishundar som har letat. Och vi har faktiskt från området samlat in ett 10-tal knivar på lite olika platser. Varav
faktiskt två med blodbesudling, men det har inte kunnat knytas till att ha använt mot Nils Bergman, eller snarare det har uteslutits. Så att det rätta mordvapnet har vi inte fått fram. I samband med mordet på Anna Lind så kom det fram uppgifter om att Mihailovic eventuellt kunde vara den som också hade tagit livet av Nils Bergman. Och det grundade sig på en förhörsuppgift från ett vänpar till Mihailovic som berättade att han hade kommit hem till dem då de bodde i Skärholmen med en kniv. Det har vi utrett så långt att vi i vart fall kan säga att det var inte den kniven som han då hade med sig som användes för att döda Nils Bergman. Varför skedde det här? Vad var orsaken? Det känns så meningslöst. Det känns inte rätt att en man får sluta sitt liv på det viset. Vi ska alla dö, men inte på det här viset. Så att jag vill ju gärna att det kommer fram någonting. Vad har hänt egentligen? Det är inte upp till oss att bestämma ett straff för den som har gjort det, men vi vill veta vad som hände. Så att vi kan gå vidare. Ja, vad ska man tro om den här anonyma brevskrivarens alternativa motiv, om någon sorts hämnd? Ja, nej, det är definitivt värt att följa upp. Det är en möjlig förklaring också naturligtvis. Att det har varit någon form av konflikt innan det här hände. I det här fallet alldeles innan. Skulle det kunna förklara just det som jag tycker känns som det brutala övervåldet här? Ja, vi ska vara varsamma med orden. Jag menar att det är inget brutalt övervåld. Det är ett knivstick som har hamnat fel. Och det tror jag inte var, oavsett om det nu är ett rån eller om det är någon sån här att man vill bara skrämma skiten ur gubben som har hotat anmäla en. Oavsett vilket så tror jag det var inte gärningsmannens avsikt eller gärningsmännens avsikt. Mm. Men valet av plats är definitivt ingen slump. Men det här hände då klockan 5 på tidig kväll. Mm. Och det finns inga vittnen. Nej, men ja, just det. Ska man tro det? Ja, det kan jag nog tänka köpa, ja. Vi har ju varit där så att vi... Det är inte som Kungsgatan i rusningstid. Utan... Men för du åkte ju dit, till platsen vid rätt tidpunkt. Vi ska se hur det ser ut. Det var här som Nils Bergman blev knivhuggen till döds torsdag den 14 november för 8 år sedan. Och idag är det också en torsdag. Samma tidpunkt som det här hände, han blir mördad någon gång vid 5-tiden. Och tanken med att vi har åkt hit är att vi ska se mycket folk som rör sig på platsen. Och nu har vi varit här i ungefär 10 minuter. Och mer eller mindre på avstånd så har det passerat ett 10-12 personer. Och sen har vi haft ungefär 5 personer som har kommit på den här gångvägen där vi står. Så jag vill inte påstå att det är som Drottninggatan under julhandeln direkt. Men helt folkdomt är den heller inte. Och den intressanta frågan är ju då om någon kan ha sett något. Ställde frågan själv, kan någon ha sagt något? Ja, det är hugget som stucket. Alltså, nu ska vi vara klara över en sak. Att de där personerna som passerade när jag var där då. Det var ju, många av dem var ju, det var tydligt inslag av invandrare. Och alla de har inte så där grundmurat förtroende för polisen. Va? Så att, och på, ibland på tyvärr goda grunder. Och vi vet erfarenhetsmässigt att de brukar inte höra av sig när sånt här händer. Det kan inte uteslutas att det finns vittne, men det behöver inte vara så heller. För att jag tror att själva det här överfallet, eller rånet, eller båda delarna, det gick nog väldigt fort. Vi talar 10-20 sekunder typ.
Men kan det vara också så att det kan finnas vittnen som är oroliga för sin egen säkerhet? Ja, oja. Och speciellt då i den kategori som jag nämnde. Jag är ju ganska övertygad om att gärningsmannen, oavsett om det nu är ett rån eller bara ett sätt att skrämma en gammal farbror. Oavsett vilket så är jag ganska säker på att gärningsmannen eller gärningsmännen, det här är det ställe där de bor, där de lever sina liv. Men om man blir utsatt för ett rånförsök, hur ska man agera då? Vad skulle du göra? Ja, ge dem det de vill ha. Släppa det man har för händer? Ja, jag tror inte om man inte... Man ska inte ge sig in i någon sån här, om man inte är någon väldigt speciell människa. Utan det är bara att ge dem grejerna som de vill ha och sen tacka för titeln och sen så... Om man då göra polisanmälan, låta rulla på, inte ge sig in i handgemäng med en person med kniv, det avråder jag bestämt ifrån. I det här fallet då så har man inga vittnesuppgifter, man har inget mordvapen, man har ingen DNA, man har inget säkert motiv. Kommer det gå att lösa det här? Ja, det blir naturligtvis knepigt va. Men jag tycker det där tipset om den här bilen och incidenten, den tycker jag är så pass intressant. Och där finns det ju vissa spaningsuppslag. Och i vad mån man har kört dem i botten, det vet inte jag. Men man tycks i vart fall ha... Man har reagerat korrekt på det. Den personen borde höra av sig till polisen igen? Ja, alltså. Det tycker jag nog. Att, och om man nu känner misstro mot polisen så kan han med fördel vända sig till mig, ja. Är mycket tystlåten och jag har tillbringat hela mitt liv med så kallad envägskommunikation. Så att det så vore du praktiskt. Som tittar, hör du av dig till Leif om du har sett något eller hört något om detta. Adressen har vi på vår hemsida. Mordbränder, försäkringsbedrägerier eller rena olyckshändelser. På Statens kriminaltekniska laboratorium finns landets främsta expert på brandanalys. Hans uppgift är bland annat att avslöja hur branden startade. Det här är en rekonstruktion av en brottsplats. Med det här försöket så vill jag visa brandförloppet, men även den elektriska undersökningen som vi gör. Som exempel var vid den stora diskoteksbranden i Göteborg. Ganska beskedligt ändå i början. Ja, där kom kortslutningen. Jag har jobbat i 35 år här på SKL. Och hur många bränder har du utrett? Jag har medverkat i bortåt 6000 brandutredningar. Vilka är de vanligaste brotten som du stöter på när det har brunnit? Det kan ju vara försäkringsbedrägerier eller det kan vara mordbrand. Oj, titta nu brinner det mycket. Ja. Du är lite utav en detektiv. I viss mån så är det väl så. Ja. Men jag måste gå in och släcka det här nu. Ja. Jag blir lite nervös. Man känner ju hur röken kommer. Och titta, nu brinner det där under också. Vad är det som är så spännande med ditt jobb? Ja, det är väl det att ingen brand är ju lik den andra. Det är ju alltid något nytt trots att det från början kan se ganska likt. Vad vill han nu? Nu stänger han av. Är det okej? Okay? Ja. Men det är släckt nu. Jag vet inte, vi får se. Det är ju alldeles mörkt också. Gud, jag känner att jag blev alldeles stark. Oj, håll tag i dörren lite. Roger, ska du dra fram vattenslangen? Du behöver vatten också. Det kommer inget. Du ska vrida munstycket. Det här visar ju att det ser ganska så lugnt och beskedligt bränder nu. Ja. Ett bra tag. Och sedan när den väl börjar accelerera, då går det alltså väldigt fort. Men det här är ditt jobb. Sånt här sysslar du med. Ja, åtminstone att utreda vad som har hänt. Oj. När du kommer ut på en brandplats så här då, hur vet du då var branden har börjat?
Ofta så tittar man på var är den lägsta punkten som har brunnit och var har det brunnit mest. I det här fallet vet vi att branden startade i det här läget. Och vi ser ju att här nere är det ju kraftigast. Kan man se här om branden är anlagd? I det här fallet så får man ju börja titta på vad finns det för möjliga brandorsaker. Och så får man eliminera bort dem en efter en då. Det elektriska materialet som först utsätts för branden, där kommer också den elektriska smältskadan att finnas, det vill säga korsslutningsskadan. Och då indikerar det också på att branden har startat här. Ja, här ser vi ju nu två stycken smältskador i ändarna på ledarna. Där är det. Precis, där är den då. Ja. Och de här kan jag bedöma som att det här är korsslutningsskador. Och leta kortslutningar, det var något du gjorde efter diskoteksbranden i Göteborg. Och vad var det du fick se då? Ja, en total förstörelse och folk runt omkring där, ljus som brann, blommor som låg där och så. Och fullt av pressfolk och så. Så det är inte så lätt att jobba då. Varför är det viktigt att kunna slå fast var den första kortslutningen skedde? Jo, för det visar ju var branden, i vilket område branden har startat. Kortslutningen sker ju på det området där branden först angrep det elektriska materialet. Och sen kan det vara fler korsslutningar. Och då får man försöka lista ut vilken var först. Men först fanns det väl vittnesuppgifter om att branden skulle ha börjat på scenen? Det var den första jag fick då. Va? Men det var den första vittnesuppgifter. Sen ändrades det. Va? Och vad var det du kunde visa där då? Ja, jag kunde också se på min elektriska undersökning att branden måste ha startat i trappuppgången. Och det sammantaget blev ju då att resultatet talade för att branden var anlagd. Conny Olsson, han undersökte 2 kilometer elkabel med mikroskop efter Göteborgsbranden. Och brottsplatser där det har brunnit måste väl ändå vara de svåraste fallen för polisen? Ja, jag har varit på just den här branden, den diskoteksbranden på Hisingen i Göteborg. Det är en sån där knepig historia. Det är inte ovanligt i samband med grova våldsbrott att gärningsmannen då efteråt försöker anlägga eld just för att dölja spår. Va? Plocka bort DNA och sådana där saker, göra dödsorsaken, anledning till att offret dog, osäkrare och förstöra i största allmänhet. Då brinner mycket av bevisen upp? Ja, det är tyvärr så att en hel del gör det. Så brandutredningar är knepiga. Då får man förlita sig på annat som rättsmedicinska undersökningar. Offret hade inget sot i lungorna, alltså så var offret död innan branden började och så vidare. Va? Veckans klassiska fall handlar om en serie mystiska mordbränder i den lilla byn Börstig i Västergötland i mitten av 60-talet. Mm. Är det sant att det här var någon slags skräckens by? Det är inget att tala om. Varför vill ni inte tala om det här? Nej, jag har aldrig talat om det till poliser heller. Jag har inget sett heller. I Börstig vill man glömma det som hände här på 1960-talet, då närmare 20 ladugårdar brändes ner. Men varför blev historien om mordbränderna så känslig? Det brinner i Börstig. 13 bränder, skador för miljoner, onödigt lidande för hundratals djur. Det hade börjat på hösten 1964 med skadegörelse och flera nedbrunna laggårdar. Och när den fjärde gården brann ner började allt fler blickar riktas mot den lilla byn. Har ni några misstankar om hur den kan ha uppstått? Ja, det är misstankar. Det är klart, det har man ju. Men det är svårt att säga riktigt hur det är. Det har varit så många bränder och är nu på ett tag och samma tidpunkt har det varit alla upp mellan 12 och 1. Förhören går trögt. I viss mån kan det bero på att många i gårdarna är släkt med varandra eller att man är rädd för att säga något. Då kanske han tänder på här nästa gång i ett svar som polisen ofta får. Ett år senare kunde polisen ringa in några personer som verkade ovanligt intresserade av bränderna. Vi arbetade mycket tillsammans med olika pressmän och andra pressfotografer och annat. Vi sammanställde olika bilder och med de bilder vi själva tog, vi hade själva fotografer ute. Pressens olika tidningar hade sina
Och vi lyckades så småningom sammanställa vissa människor som var mycket där. Och på det viset lyckades vi så småningom lösa just det där gåtorna. Men det är väl samtidigt en lösning på själva pyromangåtan att den som tänder vill vara med och se på? Ja, det är det. Därför att det är ofta så att de drar sig till platsen. De tycker om sensation, de tycker om lågorna och de tycker om det här väsnet som blir när brandkåren kommer och klämtar i sina klockor. Tre unga män greps. En av dem erkände och sa att han hade anlagt bränderna tillsammans med de två andra. Saken var klar. Samtliga dömdes till flera års fängelse efter att saken vandrat ända upp i högsta domstolen. Men nu börjar den period som kom att ge Börstig ryktet som en skräckens by. För bränderna fortsatte. Den 16 augusti 1966 brann fyra gårdar ner inom loppet av någon timme. Och det fortsatte. Samhällsmagasinet Fokus begav sig till Börstig. Utåt verkar allt fredligt om dagen i Börstig. En stilla västgötsk vrå där det är långt mellan gårdarna. En socken på 267 själar ett par mil söder om Falköping. En avfolkningsbygd där många flyttar bort och få flyttar in. Ännu färre nu när fruktan och rädsla griper sig tag om invånarna. När man skaffar vakthundar för att freda sina hus. När man har vapen till hands. När man knappast vågar berätta för främlingarna om vad som sker. För ett förfluget ord, säger man, kan man få betala med katastrof. Det var fyra grisar som var i den och de blev inbrända. De gick inte att komma åt och de var rökförgiftade. Så de dog ju, men vi hörde hur de skrek här inne annars då. Det är ju precis som det hade varit krig här i Börstig nu. Det är ju som det har varit bombat och uppbränt. Det är ju inte roligt. Det är ju inga normala gänger det här. Oroligt om nätterna? Ja, det kan man säga när polisbilarna kör ut och spänner strålkastarna in i fönstren. Och att det känns obehagligt. Man sover oroligt. I skräck för att någon okänd mordbrännare ska slå till igen. Ni har utrett många av de här bränderna i Börstig. Jag har varit med på de flesta kan jag säga. Ni har haft nog att göra längre. Ja då, det räcker till. Och det är nog inte sista branden det här inte. Den hårt prövade utredaren i Börstig fick rätt. Några månader senare brann det igen. Och eftersom ungdomarna som hade dömts för de första bränderna nu var fria igen riktades misstankar än en gång mot dem. Och det hela upprepades. En av dem erkände, men den här gången blev erkännandet sensationellt. Mannen tog ensam på sig skulden för bränderna och förklarade att de andra två hela tiden varit oskyldiga, också till de bränder som de suttit flera år i fängelse för. Saken granskades på nytt och nu riktades skarp kritik mot de tidigare utredarna. Redan vid en genomläsning av den första polisutredningen kring bränderna i Börstig fann de nya utredningsmännen vid polismyndigheten i Älvsborgs län att de tre ynglingarna lämnat sådana uppgifter att det vid en sammanställning inte stämde. Det framkom bland annat vid presskonferensen i Ulricehamn där det också påtalades andra allvarliga brister i den utredning av Skaraborgspolisen som ledde till de fällande domarna mot de oskyldiga ynglingarna. Bränderna upphörde, men såren satt kvar. Börstig, det blev en misstänksamhetens by. Och än idag möts den som vill tala om bränderna med stark ovilja. Hur var det här under mitten på 60-talet när det brann så ofta? Det är inte lätt att tala om skiten. Så det ska vi inte tala om. Är det sant att det här var någon slags skräckens by? Nej, det är inget att tala om. Så. Varför vill ni inte tala om det här? Nej, jag har aldrig talat om det till när poliser heller, där jag har inget sett heller. Alltså jävla skit, skriver bara skicket i tidningarna. Ja, det tar länge så. Det gäller fan, men det är ju inga nytta till. Det har det ju gått och gällat och gällat. Vad helst tycker det. Kanske var det dåliga samvetet som gjorde att människorna i Börstig ville glömma bränderna. Byskvallret hade ju satt dit ungdomarna. Men det fanns ju också fler skyldiga. För vilka var det egentligen som hade anlagt bränderna när ungdomarna satt i fängelse?
Svaret är föräldrar och anhöriga. I ett försök att fria sönerna anlades åtminstone 6 bränder av släktingar till de ungdomar som senare visade sig oskyldiga. Men då hade redan så mycket misstänksamhet skapats att byn hade bestämt sig för att inte minnas. Ja, vilken historia. Jag antar att professorn minns det här också. Ja, det gjorde han. Eller det gör han faktiskt. Det kommer ju sen att det blir en resning i det här ärendet och de frias ju. Men jag minns speciellt skadestånden som de fick som var ytterst magra, vill jag påstå. Och motivet, anledningen till det var att de hade haft mat och husrum medan de satt inne och sådär. Så man såg ingen större anledning att ge dem några pengar egentligen. Men det blev några tusen lappar. Mm. Och det var ju lite häpnadsväckande med tanke på att de på grundval av, vill jag nog påstå, ganska så mjukvarumässig polisutredning hade tillbringat mellan 3 och 4 år inne på kriminalvårdsanstalt. Mm. Och här bredvid oss sitter Martin Gram. Välkommen hit. Tack. Du är psykolog och du är ansvarig för forskning och utveckling på kriminalvården. Mm. Hur vanligt är det med pyromaner? Det är faktiskt väldigt ovanligt. Pyromani är ju alltså ett psykiatriskt sjukdomstillstånd som är ytterst ovanligt i befolkningen. Och de allra flesta av de bränder som sker i Sverige är ju inte begångna av pyromaner. Men den som tänder på flera gånger behöver inte heller vara en pyroman alltså? Nej, alltså det som Leif var inne på tidigare här, det finns många skäl till att elda. Man kan vilja överskyla ett annat brott, man kan vilja hämnas på en annan person. Sen har du ju rena försäkringsbedrägerier. Ja, det är nog den stora gruppen. Det är precis den stora gruppen. Men i dagligt tal så säger vi ju pyroman om alla som tänder eld. Men det är lite förvirrande och inte alls sant faktiskt. Vad är det då som utmärker en pyroman? Ja, alltså det här är ju som jag sa ett väldigt ovanligt psykiatriskt sjukdomstillstånd. Och, om man träffar de här patienterna, de finns ofta inom rättspsykiatrin. Och som jag har haft förmånen att få dem att prata om sitt förhållande till eld, så är det väldigt faktiskt fascinerande. De upptas av eld på ett väldigt speciellt sätt. De tänker mycket på eld, de läser mycket om eld och brandkårsarbete och så här. Och sen beskriver de då hur de har den här stegrande spänning som blir mer och mer rastlösa, och sen så, om de då tänder eld så släpper det, och så blir det liksom en lustupplevelse eller en slags tillfredsställelse som nästan som om det vore en sexuell faktiskt upplevelse för dem då. De blir upphetsade av elden? De blir upphetsade av elden, ja. Och många av de här vet ju att det här är onormalt, lider till och med av det, därför att de vet att man får inte tända eld, men de kan inte låta bli då. Det är pyromani. Det är då en sjukdom som sorterar under så kallade impulskontrollstörningar. Vad beror det på då? Det vet man inte. Det är en gåta att det finns sådana här avvikelser. Den så kallade gryningspyromanen i Ystad är ju misstänkt för att ha tänt på framförallt kulturbyggnader. Och polisen menar ju att han drivs av någon form av hat mot samhället. Mm. Är han en pyroman då i medicinsk mening? Ja, det vet inte jag, för jag har inte träffat honom så. Men alltså att man har lider av pyromani utesluter ju inte att man också kan ha andra störningar eller personlighetsstörningar eller så här. Men att bara drivas av hat i samhället och därför anlägga eld, det är ju inte förenligt med pyromanidiagnos. Mm. Men det skulle kunna vara någon kombination i det fallet kanske. Men Leif, just gryningspyromanen då övervakas ju av polisen. Men man har inga tillräckliga bevis mot honom. Varför är det så svårt att få fast pyromaner? En effektiv övervakning av en sån där person skulle kanske kräva lika många poliser som behövs till allt annat i den delen av Skåne. Så det är väl en enkla förklaring. Man måste se i så fall när någon tänder på. För att... I princip så är det ju så. Ja. Eller kunna ta dem så pass färskt efter gärningen så att man kan binda dem tekniskt. Men det heter ju mordbrand, oavsett om personen har uppsåt att döda eller... Ja, precis. I och med att det föreligger en risk då för att folk dör så fort man anlägger eld, så finns det ju en sån risk. Så... Även om det inte finns personer i bilden? Ja, det är riktigt. Så att, det juridiska begreppet är utifall att det har vid marginal, så att säga. Men det är riktigt. De flesta mordbränder där, de riktar sig mot byggnader där det inte finns några människor i. Det är tillfällen när det är blind. Mm. Ibland finns det. När det börjar lacka mot jul, vad händer med pyromaner då?
Ja, de här som har riktig ordentlig pyromani och som sitter på rättspsykiatriska vårdavdelningar, då det är lite klassiskt att kanske ännu mer Valborg, alltså de här högtiderna när det eldas mycket och det förekommer eld på tv-apparaten i dagrummet och sådär, då kommer den här rastlösheten och så börjar de vanka av och an och så. Så att det är oerhört betagna i allt som har med eld att göra. Tack så mycket Martin Grahn för att du kom hit. Tack. Vi får väldigt många frågor och tips från er tittare. Stort tack för det. Och efter förra veckans program så skrev Johan till oss: när man tittar på ert program så kan man inte låta bli att leka lite detektiv själv. Vad säger du om det? Det händer hela tiden och så mejlar de till mig. Här fick jag en sån här geografisk profil på den här Malmöskytten. Ja. Och den är gjord helt enligt regelboken, du hör till saken. Och väl genomförd i den enkla statistiska matematiska meningen. Och placerar gärningsmannen ungefär 5 kilometer från, alltså han skulle ha bott där då. En halv mil ifrån där han faktiskt bodde, om det nu är den som just häktade som har gjort då. Mm. Hade naturligtvis vållat en ohygglig massa komplikationer och besvär. Så det visar ungefär att det här är långt ifrån någon exakt vetenskap. Men vi har alltså skarpa detektiver vid TVN. Ja, ja, det är vi tacksamma för. Och jag lär mig mycket i den här dialogen. Och ibland så lär jag mig då, vad kallas det för? Ödmjukhet. Så pass. Ja. Du ska få några frågor också. Johannes har skickat in en fråga. Det satsas på fler poliser. Ger det önskat resultat? Jo, det är klart att fler poliser per medborgare eller invånare, ytenhet, så där, det är klart att det minskar brottsligheten. Men genomslaget är ganska marginellt. Alltså, det är inte så att om vi får 10% fler poliser så minskar inte för den skull brottsligheten med 10%. Utan det är mycket, mycket... Med hur många procent då? Nej, bästa fall en kanske, men det beror alldeles på vilken typ av brott vi pratar om. Mm. Love då ställer frågan: hur lång är den genomsnittliga uppklarningstiden på mord i Sverige? Ja, den är... Man klarar upp knappt 80% av alla fall av dödligt våld. Och 19 av 20 av dem klaras upp inom en månad. Så 30 dagar är den kritiska tidpunkten. Sen blir det svårt. Sen blir det knepigt. Alltså, mordutredaren, han lever i samma värld som en vanlig grönsakshandlare. Han handlar med färskvaror. Mm. Och 30 dagar sen blir det knepigt. Mm. Fortsätt att skicka in era frågor till Leif, och han svarar också på några av dem på webben. Vi talar ju mycket om hur polisen arbetar för att lösa brott, men när man väl har gripit en gärningsman så är det ju dags för nästa steg, nämligen rättegången. Vi har följt med en av landets främsta försvarsadvokater, Peter Altin, en dag på jobbet. God morgon. Hallå, hallå. Hej. Hej. Ja, du är uppe tidigt. Ja, ja. Är det dags. Ja. Ytterligare en dag i rättvisans tjänst. Ja. Ja. Vart ska vi? Nu ska vi till hovrätten för dag 3 i det här målet. Och det är The Pirate Bay. Det är Pirate Bay, ja. Men du ger dig iväg tidigt. Jag vill inte ha fokus på trafiken när jag ska till en förhandling, utan jag vill ha fokusen på förhandlingen. Och den energin vill jag inte ha. Och sen kör jag den här vägen också, därför att om det är så att det blir väldigt lite trafik sen för gott om tid, då tar jag svängen när jag ska till hovrätten förbi kontoret. Mm. Men du har jobbat som brottsmålsadvokat sedan 1974. Det är 36 år det. Kan det verkligen vara så mycket? Ja. Vad har varit din drivkraft? Där tror jag att det är någon form av rättvisetanke på något sätt. Se till att de unga människor som växer upp utan trygghet, utan kärlek, utan att bli synliggjorda, se till att vi hjälper dem, så kommer vi att ha en chans att minimera brottsligheten. Så du tror inte på hårdare straff? Nej. Nej, och det är inte bara att tro. Alltså, jag vet ju det. Det finns ingenting som visar att hårdare straff skulle ha någon särskild påverkan på människors beteende på det sättet. Men om du har någon som har fått för sig att han ska råna en bank och så räknar han med att de åker fast. Nu räknar de flesta inte med att åka fast, vilket man kan tycka är lite obegåvat kanske.
Men inte är det någon av dem som tvekar om de får reda på att nu har vi höjt straffet med 2 år. Så fungerar det inte. Och Leif G, vi har det på väggen också. Tufft jobb för åklagaren när Altin briljerar. Ja, det hör man inte så ofta. Som man förtjänar kanske. Jag vet inte. Men den där sitter upp där och då tänker jag på det. Nu är det väl dags snart att sluta. Får vi se. Men du, det ligger väldigt mycket permar och buntar med papper här på golvet. Ja, alltså det är ju... Så det som ligger där är det pågående i Pirate Bay. Mm. Här ligger saker som jag inte kan kasta därför att det är en utredning som jag tycker var spännande. Och som jag möjligen tror att jag kan lära mig mer av. Så därför ligger det kvar där. Mm. Har du läst igenom allt det här? Ja, du kan förhöra mig. En duktig advokat är en påläst advokat som... är beredd att kämpa för klienten. Du ska veta att du har ju hela polismakten, hela åklagarmakten mot dig. Och så står det en ensam klient. Och som inte är rädd att ta törnar i en domstol. Då var du en duktig advokat. Mm. Men det måste gå ganska bra för er när ni har den här adressen här på Skeppsbron. Ja, nu är det inte adressen som gör att det går bra, va? Utan det går bra, därför kan vi ha den här adressen. Så kan jag säga. Jag lever bra på det sättet, men pengar har inte i första hand varit min drivkraft, det kan jag säga. Nu kommer det som man aldrig får glömma, det kostar pengar att stå här. Ja, just det. Hur kan du då försvara personer som har gjort sig skyldiga till hemska mord eller våldtäkter? När du får ett sånt här uppdrag och säger att den misstänkte förnekar brott, så är din utgångspunkt i hans inställning. Och då blir det att försvara honom som person. Inte om han eventuellt har begått något brott. Det är inte brottet som jag försvarar, utan personen. Du måste ju ändå ha påverkats av att ha träffat mördare och människor som gjort sig skyldiga till väldigt grova, hemska brott. Hur... Tycker du att det märks då, eller? Nej, men hur reagerar du? Nej, men alltså, det intressanta är ju... Man ska säga så här, att människor är inte så kolossalt olika egentligen. Alltså, vi är ganska lika varandra. Som händer ibland saker som är mycket otäcka. Och oftast finns det någon, inte något försvar kanske i den bemärkelsen att man försvarar en gärning. Va? Men det finns ofta en förklaring till det hela. Och jag tycker att många av de klienter jag har träffat så känner jag... En viss, jag kan inte säga sympati, men en viss förståelse för varför det har gått så snett. Men har det hänt att din klient har erkänt brott men ändå vill att du ska försvara honom och säga att han är oskyldig? Så korkade är inte människor att de säger till mig: du, vi förnekar, men det var jag som gjorde det. För hur ska jag kunna då på ett hyggligt, framgångsrikt sätt försvara dig, alltså. Så jag har inte varit med om det. Redo för strid? Mm. Och du har papperna med dig? Ja, jag har ju en hel resväska som står inne i hovrätten. Mm. Så ljuga får inte göra. Och det gör vi ju naturligtvis inte, va? Däremot så kan man ju undvika att ta upp någon detalj i pläderingen som är... talar emot din klient. Men det är ett farligt vågspel det. Därför den uppmärksamma lyssnaren säger: varför tar inte med det? Varför är han rädd för det? På den sidan där sitter då åklagaren med målsägande biträdena. Uh-huh. Här sitter de tilltalade med sina försvarare. Var kommer du sitta? Jag har suttit hittills här lite taktiskt för att visa att vi liksom är lite vid sidan om. Här sitter jag. Att din klient inte är den huvudansvariga åtalare. Nu är det ju oftast inte så mycket show i svenska rättssalar, kan jag ju säga. Det tror jag inte heller passar så mycket. Men att retoriskt försöka påverka de som har makten, det vill säga domarna. Går du runt här då och spelar upp det för domarna, eller alltså, sitter du kvar där? I Amerika gör man det. Alltså. Ja. Man kan göra en plädering väldigt livfull utan att strutta runt. Men inledningen i en plädering är så viktig. Och jag kommer ihåg en för några år sedan när vi var kanske 14 tilltalare. Och hälften av dem hade hållit sin plädering. Och alla hade ungefär samma sak att säga. Och då funderar jag på det. Hur ska jag nu få
auditoriet, alltså domstolen, att lyssna på mig. Och sen inledde jag och säger, jorden är platt. Och då vaknade alla och tänkte, vad har hänt? Vi har ju suttit här så länge. Så fick man intresset, uppmärksamheten och sen kunde man utveckla. Har du själv gjort dig skyldig till brott? Ja, alltså jag har ju gjort som alla när vi var små. Vi sprang och, som vi säger i Skåne, pallade äpplen. Köpt svarta tjänster? Nej, det gör jag inte. Men kört för fort har jag gjort några gånger nu. Men är det värre om en advokat gör sig skyldig till ett även sådana brott? Ja, det beror väl på. Alltså, vi ska ju inte begå några brott överhuvudtaget, men det är ju skillnad på vilka typer av brott du begår. Va? Om du kör för fort så är det alltså inte bra, men skulle du banka på din hustru som brottmålsadvokat så är det naturligtvis väldigt illa. Många tror ju att man är stolt, att stolt blir man bara om man lyckas i de mer mediala sammanhangen. Jag har några stycken som gör mig stolt. Varje jul kommer ett julkort och säger, Peter, jag klarar mig fortfarande. Då känner jag rysningar i kroppen. Det känns oerhört stimulerande. Men varför valde du då honom som advokat? Det handlar mycket om erfarenheten också, att man känner att man litar på någon. Och sen så tryggheten tror jag med Peter. Och det var för att hans namn förekommer ofta då i stora mål och han är känd etablerad. Det slutade ändå med att du blev fälld i tingsrätten. Jo, men jag tror inte det är Peters fel. Jag tror det var tingsrättens fel faktiskt. När du säger att ni förlorade i tingsrätten, ja det är riktigt. Men det är precis som en tennismatch. Alltså. Den som vinner sista bollen, va? Det är den som vinner matchen. Så är det även här i juridiken. Är du en av landets bästa försvarsadvokater? Pavarotti, jag älskar opera, fick den frågan när han sjöng tillsammans med två andra. De kallas för de tre tenorerna. Så fick han frågan också, är du verkligen en av de bästa? Eller kanske den bästa? Och då sa han, jag är så nöjd med att jag är en av dem som får sjunga. Och det säger jag samma sak. Jag hade ett annat skrivbord en gång och så ska jag varje gång som jag hade fått en framgång i domstolen, det vill säga att de hade blivit frikända och så vidare. Och eftersom jag har ett nytt skrivbord så förstår du att det har ju sönderhackats. Ja, vad tycker du om advokater, Leif? Ja, det är olika, men alltid är en utomordentligt skicklig advokat. Är han den bästa vi har i brottmål? Ja, en av de allra bästa. Det är några stycken där som... Om du mot förmodan skulle råka begå ett brott, vem skulle du vilja ha som försvarare? Ja, om jag hade hittat på något riktigt jävligt och faktiskt gjort det, då skulle jag nog kasta mig på telefon och ringa till Peter Altin eller Johan Eriksson eller någon sån där. Det var allt för ikväll. Gå gärna in på vår hemsida, där kan ni skicka frågor till Leif eller tips om mordet på Nils Bergman i Skärholmen. Och så är vi tillbaka om en vecka och då får ni se ett längre reportage ifrån polisens arbete i Malmö en fredag kväll. Vi ses då. Hej så länge.